Det kanske inte är så smidigt att begå brott i sin egna bil med en synlig regplåt. Kolla på det här. Hejsan, vad håller du på med just nu? Jag står på motelltaket. Du står på motelltaket? Har du möjlighet att komma in till polismyndigheten omedelbart? Vadå då? Jag misstänker att du är utsatt för brott här. Jag är utsatt för brott? Ja, på ett sätt eller ett annat. Jag vill att du kommer in till stationen omedelbart. När kan du vara där? Ja, men... Kan jag hämta honom med en annan bil? Får se om han är där. Kan vi komma och hämta dig? Ska du hämta mig? Ja. Ja, det ser bra ut nu faktiskt. Ja, vad bra. Vi hämtar dig nu då. Hej. Ja, men god kväll. Vem pratar du med telefon då? Aha, ja, just det. Du kan kliva ur bilen här och passageraren, du kan också kliva ur och så kan du gå mot min andra kollega. Så, och så kan du lägga dig på marken. Lägg dig på marken.